Nicole King också var ju ganska bra i sig. Hallå där, då är det dags igen. Välkomna till TV-krönikan. Programmet där vi tar TV på allra högsta allvar. Men oss själva med en nypa salt. Jag tycker det här börjar sätta sig. Så jag kommer nog använda den formuleringen här framöver. Paul Hauke heter jag som vanligt. Och mina bisittare den här veckan är Ida Kjellin, TV-producent. Mm. TV-bloggerska. Nej, bloggare. Sluta och det bli bloggerska. Är David Lillemägi, nöjesjournalist som älskar att skriva om TV. Bloggar också om TV. Och det är mediaprofilen Kjell Eriksson, just nu aktuell med Kjell 5000. Just det. Ett program där du jagar dina 5000 Facebook-vänner. Ja, man kan ju bara ha 5000 vänner på Facebook. Sen är det liksom stopp. Tragedi. Taket. Ja, varför kan man ta fler? Och jag har ju bara tackat ja till folk som har frågat. Och så blir det ju som en snöboll, va? Så det drar igång mycket. Och så till slut bara så fick jag 5000 vänner. Mm. Och då föddes idén att inte bara ha dem digitalt. Jag kan ju se den här folkmassan så att säga skriva om jag går in i den här newsfeeden. Att det bara händer saker hela tiden. Men jag har liksom inte riktigt träffat alla. 5000 vänner, lyckas ni överträffa det? Nej, inte i närheten. För mig har de gjort ett undantag. Så på Ida Kjellins Facebook så är inte så taket 5000 utan 50000 för att jag är så fruktansvärt populär. Ja, så det är så skönt. Är. Vi kommer tillbaka till Kjell 5000 här lite senare under programmets gång. Vi bjuder också på det här. Det handlar om Filip och Fredrik som följer främlingar på stan. Är New Girl komediserien som tv-bolagen skriker efter. Och så Kjells jakt på sina 5000 Facebook-vänner. Ja, ni ser vilket fullmatat program. Men allra först handlar det om droger. Det här är ju en gigantisk business som omsätter många hundratals miljoner kronor världen över varje år. Och nu har också drogerna fått en egen tv-serie som heter Drugs Inc. Där vi får följa brukare och missbrukare. Och varje drog har ett eget program. Så här ser det ut. I don't see any reason whatsoever why these things aren't legal. You're not really at risk of dying, but you are more at risk of losing your mind. With ketamine, you can go really deep into your own mind. When you buy a vial of ketamine, that's supplying money to organized crime groups. Christmas morning in a pill. They're raising their body to incredible temperatures. They're basically cooking their brain. Spännande. Vilka droger är mest? Vilken går ni igång på? Paul, är det så mycket som 100 miljoner kronor ja, det är lite varje mer. År? Hundratals miljarder måste det väl vara. Hur mycket? Alltså, det är ju big business i alla fall. Det var så i underkant bara. Det var roligt. Bara här i vår omkrets så är det hundratals miljoner. Ja. Går ni igång på det här? Ett program där man får se hur droger funkar? Ja, jag går igång på det. Det är lite... Kanske inte på droger, men på programmet i alla fall. Det säger, jag läser ju alltid, jag läser om den här ryska drogen som heter krokodil, som man får krokodilhud och kött ramlar av. Krokodil heter den, det är för att ja, de har inte råd med kokain, då kör de krokodil. Kokar själva, man blir gul och ja, det är jättekonstigt. Får krokodilhud. Okay. Alltså, man vill ju se den mörka sidan. Vill man inte bli det? Nej, men man vill ju se det, det är det jag säger. Är man lite för feg eller för smart? Alla har ju funderat på droger på ett eller annat sätt. Men är man för feg eller smart för att prova så får man ju kolla på TV. Är man för feg för att prova så får man kolla på eller för smart. David, då kan jag berätta, jag får höra här från kontrollrummet att just krokodil är inte ett av de här programmen. Ja, men det kommer säkert. Det kommer säkert. Men jag tycker att det är lite tråkigt. Varför de tar upp så himla kända droger eller sådana så här high profile droger. Jag skulle vilja se ett så här program som tar upp de här grejerna, små grejerna som man ni vet som fjortisar gör, röka banan.
äta valmorfrön och dricka handsprit. Ja, precis, sånt, dricka bajamaj tvål blandat med Coca-Cola. Varför har vi inte det som teman istället för ecstasy som bara banana peel smoking by 12-åring? Jag skulle kunna ha ett program om TV. TV är lite grann som en drog. Ja, men det är det här programmet. Det är det här programmet. Det är det faktiskt det man Men skulle du, Kjell, skulle du börja titta på ett sånt här? För nu sitter vi och grävar åt, men det är ju inte på riktigt det här. Man får följa då hur folk tar den här drogen och hur det påverkar dem både kortsiktigt när de Jag hellre det än att prova drogen själv. Alltså. Det är ju bättre att låta någon annan och sitta tryggt och käka såna här fräscha popcorn hemma. Fräsch är man, vet du. Och så kan man titta när de andra förgås. Det är såklart. Sen, jag är väldigt svag för den här typen av så här, vad ska man säga, dokumentär grej som är, när de lägger de här smällarna och texten, bara den här trailern är det här amerikanska uttryckssättet, det lockas jag in i, så det blir spännande. Det låter spännande att titta. Det är fruktansvärt mycket kackiga reenactments, att det ska vara personer som ska spela upp drogscener och, så där, och det är jättedramatiskt. Att spela är, men det är det spelet eller gör de på riktigt, det vet man inte riktigt. Eller? Nej, alltså det är riktiga brukare och missbrukare. Och här är det då viktigt att, som de gör här då, att de skiljer brukare och missbrukare. För vissa kan ju faktiskt använda det här under någorlunda kontrollerade former. Men kan det vara så som att det är... Sen faller de ihop ner som käglor och bara, det började bra. Men kan det vara lite lyxfällig känsla? Att man tittar på Lyxfällan och bara, okej, jag är taskig på ekonomin, men inte så då. Eller kan man bara, men jag så här, missbrukar tv eller så, men inte krokodil. Så känns det lite bra när man tittar på de här drogprogrammen. Just den här diskussionen om krokodil tycker jag gör att hela programmet känns något mer lättsamt än vad det egentligen är tänkt att vara. Ska vi titta lite grann på Kjells program? Det heter ju Kjell 5000. Mm. Och det här är alltså en idé som du har kommit med själv, att besöka alla de här dina 5000 närmsta vänner på Facebook. Ja, faktiskt då. Ja, tillsammans, en av skaparna också ska jag säga, Jakob Fransén. Han är väldigt noga med att man inte ska glömma bort honom i det här. Han har själv inte Facebook och han tyckte att jag skulle... Inte alls? Nej, han har inte det. Så han tyckte att jag skulle ta bort Facebook eller åka och besöka alla. Det var liksom där idén började. Och det var så enkel idén. Att man har 5000 digitala vänner. Varför inte åka och träffa dem i verkligheten? För er som inte har sett det här så ser det ut så här. Kom igen nu. Jag kan inte bara ringa på. Nej, men du är klar. Hur ska du då hinna träffa 5000? Lille. Hej. Är du vän med min Kjell? Om jag är vän med din Kjell? Ja, på Facebook. Jo då. Går ju in hem till sin datorer och går in på Facebook så blir de ju med. Jo, men då blir de ju med. Då får jag ännu fler. Jag har ju men då får du ju fler vänner. 5000 vänner. På ett SD-kort på 16 megabyte. Du ska det ut och få kärlek. Det är många frågor som man får när man ser det här. Först och främst, vem är damen? Det är min mamma. Ja. Som... Modig hon var. Jättemodig. Det här är bitar faktiskt från det sista avsnittet. Det är 10 avsnitt som finns på SVT Play. Så man kan kolla på alla fram till mars någon gång. Mm. Sen försvinner de. Och vad händer med SD-kortet? Det åker upp i himlen. Och så får man se hur långt ut det når i rymden. Själva grejen är så här att för det kan man ju nästan räkna ut kanske, borde jag kanske tänkt på innan jag drog igång den här serien, men att träffa 5000 människor är svårt. Hur många har du ju avverkat? Det blev, ska inte avslöja seriens egentliga slut så, men ja, kan ju hålla för öronen då, ni som har tänkt att se serien. Men det blev 147 stycken. Det är ändå bra jobbat. Ja, det är ändå, jag menar 147 stycken är ändå 147 stycken. Men det är ju, quality time. Det är ju, ja. Var det quality time med 147? Ja, det tycker jag ändå att det var. En del, det roliga var att många man träffar i verkligheten då, tyckte ju liksom, de blev lite, om jag ordnar exempel ett möte, jag ordnar för ett år, jag försöker ju med alla metoder träffa alla de här människorna. Och bland annat till exempel ordna massmöten så att folk ska komma till mig så att jag kan få träffa så många som möjligt. Och då de som kom var inte så många, men de som kom var egentligen lite besvikna för de hoppades ju på att det skulle komma fler. Och... Men jag tyckte då att nu fick ju ni kvalitetstid med mig, för det var inte så många. Och det är också så att... det här människor jag aldrig har träffat förut, då, som jag bara har träffat digitalt. Tänk om vi var kompisar med dig på Facebook, det vet ju inte du om. Då har du träffat två till, 149. Det är bara att adda, det är bara att adda. Hörrni, jag bara tänkte säga det, att det här har också lett till lite grann fördjupad vänskap med vissa av de här, har jag förstått. Mm. En till exempel som springer runt här i krokarna och tar lite bilder just nu. Vad är det för någon vän? Det är Jakob Vastermäck heter han. Det är en av de här 5000 som jag träffade under den här resan. Och så frågade han mig om jag kunde ha en praktikant.
Och så tänkte jag efter, vad gör jag nu i vår? Och så tänkte jag, det kan jag ha. Och nu visar det sig att det är 8 veckor ska han gå efter mig. Som, jag har alltså en egen praktikant på grund av det här. Som, och nu har jag gett honom en kamera så får han dokumentera sitt liv. Han har tydligen gjort en vignett redan i datorn och kallar det för Mitt liv som slav. Heter själva projektet. Det kommer också till en Play-kanal nära er inom kort. Det här verkar också vara en pågående trend just nu på tv-marknaden med såna här på något sätt haka på, liksom, låt slumpen avgöra vem du träffar. Ja, jag vet vilka du anspelar till som... Du tänker på? Tänker på Fredrik och Filip. Ja. Eller? Ja. Mm. De har ju ett program då som heter Får vi följa med? Och det är deras senaste Kanal 5-satsning. Och här är då tanken att man hakar på främmande människor som leder dem till en plats och man får en liten inblick i deras liv. Och sen så leder det också till nästa människa och på något sätt så blir allting en lång orm. Vi ska titta lite grann på ett klipp ifrån Får vi följa med? Filip och Fredrik ställer en enkel fråga. Får vi följa med? Ja, gärna det. Fan vad trevligt. Och låter sig planlöst tas med på en häpnadsväckande roadtrip. Där vi låter slumpen styra var vi hamnar och vem vi träffar. De möter olika människor med helt olika liv. Det var för tufft liv. Ja, det har jag. Men sen sådana här riktiga gripande ögon. Om du tar kul, det tråkigt. Jag kommer skrika som en dåre, vad som än händer. Det här är helt meningslöst. Panelen har sett det här, Ida. Funkar det? Ja, men jag tycker att det är jättetrevligt. Men man ska ju gilla Fredrik och Filip också, och det gör jag. Jag tycker att de nästan alltid lyckas de vara trevliga och respektfulla mot vanliga människor, eller vad man nu ska säga, vanliga människor. Men visst är det också att de, så att... Ja, men de pratar på ett sånt sätt så att personen behöver nästan bara säga ja eller nej för att framstå som exakt härlig. Att det är så att jag bara, men Paul, är det lite så att du är som en sån här bla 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 bla, och sen så ler du lite så här generad och bara ja, och så bara haha, och sen så känns det som du är en härlig person. Men det är också min teori att det på något sätt bygger väldigt mycket på vem det är som gör det här. Det är inte vilken programledare som helst som får ett program där man bara hakar på, utan man måste vara en Filip och Fredrik eller en Kjell Eriksson. Ja. Vad säger David? Jag håller ju för en gångs skull med. Får jag säga. Ja, men de är ju grymma på att ta folk. Liksom. Och det är det som behållningen blir i det här programmet. Att de kan säga till en äldre dam att hon är ett drinkluder som de gör i första avsnittet. Och det blir skoj och stim av det. Liksom. Det finns, det är bara de som kan göra det. Liksom. Mm. Det var någon, de är nyskapande. Det var någon som berättade att det säljs tv-format där det till exempel handlar om en blomsteraffär. Man hakar på folk som kommer in för att köpa blommor och så har de en liten story, vem det är som ska gratuleras eller om det är för ett barn eller kanske någon som har gått bort. Låter så spännande. Ja, det var fint. Ja. Det var fint. Men, någonstans ändå så tycker jag om när man sticker ut i verkligheten då, som det heter. Alltså för att mycket har ju varit så här att man... Det som man säger så här, nu ska vi göra tv med vanliga människor, vad nu en vanlig människa är. Och så försöker man då ta de här vanliga människorna, kör dem till en öde ö någonstans, eller låser in dem i ett garage och så döper man allting Big Brother. Och så skapar man så här ovanliga situationer med de vanliga människorna. Jag tycker, varför kan man inte bara åka till de vanliga människorna i deras vanliga vardag istället? Men då undrar jag, när ni spelar in Kjell 5000, hur många av dem som ni har träffat klipps bort för att man känner att det här blir inte så bra som man kanske hade hoppats? Nej, alltså, vi hade nog, vi gjorde programmen i 12 minuters format för webben då. Så lite nytt så. Och jag tror att vi oftast var varje avsnitt, vi satt i redigeringsprogrammet med 8-9 timmars material som skulle så här, ner till 12 minuter. Vi hade absolut kunnat gjort mycket längre. Sen är det ju kul att ta det bästa och så, men det funkar ju. Jag tycker det är roligt och det är härligt att dyka ner i folks vardag och se hur det är och vara där på plats. Liksom. Istället för att göra allt ska vara så där knasigt. Liksom. Nu blir det ju alltid kanske knasigt när man drar igång. Nu är det ju lite knasigt som det är. Men ändå, jag tänker med miljön. Förstår att man inte behöver liksom bygga en klätterställning som folk ska trilla ner i och ramla i en bassäng bara för att man... Vi får se vart det leder till. Det sägs i alla fall vara en av de pågående trenderna just nu på tv-marknaden med den här haka-på-genren. Nu är det dags för veckans zappningar. Vi börjar med Ida. Ja, det här känns så himla roligt, för det här är verkligen något som jag tycker är så himla bra. Eller jag tror att det kommer bli väldigt bra. Jag har bara sett ett avsnitt, håller tummarna, och det är en ny serie som heter Smash. Inte den gamla tenniskomedin från 80-talet. Och det är inte svenskt heller. Nej, det är ett amerikanskt drama. Titta här, höll jag på att säga. Vi har ett smakprov på det också. What do you have for us?
suddenly. She's an actress, not a waitress. It's hard to breathe. I think she's a star. 5, 6, 7, 8. Don't you bring me down today, no matter what we do. There's something about her. No, she glows with it. When the sun is shining through. What a voice! And the clouds won't stay. New York is like the promised land. Worry. It's so competitive, all that rejection. People spend years on a musical. Why don't we just do it? It's spectacular work. Don't you bring me down. You're great in this. Ja, det här är alltså vinterns storsatsning på amerikanska tv-nätverket NBC. De lanserar det här stort i samband med Super Bowl och man visar avsnitten i repris flera gånger och hoppas verkligen på att det här kommer att bli en jättesuccé. Jag tror att det kommer bli en jättesuccé också. Det är lite orättvist marknadsför som ett gli för vuxna, vilket jag tycker är helt missvisande. Men absolut, det sjungs i Smash. Det handlar nämligen om att på Broadway i New York så ska man sätta upp en musikal om Marilyn Monroe. Och då så är det olika personer som är inblandade där. Det är kompositören och textförfattaren ett par där. Hon spelas av Deborah Messing som är jättebra. Mm. Det är producenten som spelas av Angelica Houston. Hur härligt är inte det? Och se henne igen. Hon är fantastisk. En regissör som spelas av Jack Davenport. Och sen så är det de två tjejerna som slåss om att få spela Marilyn Monroe. Då är det den lite mer erfarna tjejen och den lite mer oerfarna tjejen. Den oerfarna tjejen var hon som sjöng Beautiful här som vi såg. Och det var hon som kom tvåa i American Idol faktiskt. Som fick den här. Men nu gör hon inte sig själv utan nej, hon spelar en av dem. Hon är en nykomling som vill slå igen, så de kämpar om att få vara Marilyn. Och det här dramat är verkligen välskrivet och det är intressanta karaktärer och de fick ihop det så bra i första avsnittet. Jag måste säga att just när de sjunger Beautiful tyckte jag att det var lite jobbigt. Jag klarar inte riktigt av när det ska sjungas känslosamma poplåtar, men det är mycket originallåtar då som ska vara med i den här Marilyn-musikalen som då, de som gjorde musikalen Hairspray är de som har skrivit de här låtarna. Och på något sätt mycket så var det New York, väl jättefint. High School Musical som satte standarden, eller har jag fel? David? Kjell? Jag har inte sett den. Det jag sitter och tänker på, jag vet inte var. Smash. Den serien var bra. Jag tänker bara att serien. Det är extremt svårt tycker jag. Alltså, leverera popsånger med känsla, men överhuvudtaget när man sjunger, alltså musikaler, det går inte. Det funkar, men vad, det går inte? Har du sett musikaler? Ja, jag har sett Glee. Har du sett High School Musical? Det känns ju så äkta. Ja, det gör ju det. Ja, men det är så mycket pepp också. Att just den här låten, den kanske förstör just det här. Ja, men just den här låten var ju tråkigt att vi fick höra nu. Men det är verkligen bra. Försök att glömma den här musikalgrejen. Men det är inte för mycket leenden och allting. Jag tänker nej, så här musikal, absolut alltså. Inte. Men såg jag rätt här, strid på kniven. Vem ska spela Marilyn? Och liksom, såg jag rätt i trailern? Är Steven Spielberg inblandad? Ja, det är tydligen en gammal dröm hos honom. Jaha. Att få göra det här. Och han har föreslagit för jättelänge sedan. Och man bara, men sluta göra dina bombastiska, misslyckade actionserier och gör det här som du uppenbarligen är mycket bättre på. Han verkar vara inblandad i hur många serier som helst. Det är lite nu, lätt att säga så här, executive producer kan man ju vara lite, egentligen utan att man är så inblandad, men man sätter sitt namn på det så vet man att det blir snack om det. Mm. Jag tycker att det man ska bära med sig är att Angelica Houston är med faktiskt, för att hon är så himla härlig. Och från musikaler till zombies, The Walking Dead, det är Davids sappning den här veckan. Precis, och en underbar sådan måste jag säga. Och det är inne nu på säsong 2 om jag har förstått det rätt. Stämmer. Vi kollar lite grann hur det ser ut. Last night walkers came out of the woods. We lost people. Watch yourself. Morgan, take care of your boy. I'll try you again tomorrow at dawn. She still won't move. She won't even talk to us. She's been there all night. What do we do?
I'm here now, Amy. I'm here. I love you. Dramatik i The Walking Dead. Andra säsongen kan vi se på TV 11 här i Sverige. Hur länge håller det här? Jag tänker så här, jag menar, man ser att det är zombies och det är spännande ett, två, tre avsnitt. Det är lite det jag är orolig för. Första säsongen är väldigt bra. Man får följa den här karaktären som vi såg, Rick, som vaknar upp i koma. Han är sheriff och helt plötsligt så är världen övertagen av zombies helt enkelt. Men det blir ju lite samma sak. De går på övergivna vägar bland massa bilar och de försöker hitta någonstans där det är zombiefritt. Men än så länge har de inte kommit dit. Det känns lite som att det är så här zombie Barbie. För det är zombies i olika outfits. Det är så här zombie kyrkan, då är det så här zombie präst. Och sen så är det zombie på landet, då är det zombie bonde. Så är det så här zombies med olika outfits i olika miljöer. För att de bara, det finns inte så himla mycket att göra. Alla zombies måste ju se likadana ut i ansiktet på något sätt. Alltså, ja. Under någon annan men, nej, men det är jag rädd för också, för att jag har så svårt att ge upp en tv-serie. Har jag sett en säsong så ger jag aldrig upp. Utan då blir det någon slags kamp mot... Jag kan säga apropå zombies när jag såg den här filmen, det är också en bok, Will Smith... Men en black, nej. Nej. Va? Nej. Nu är jag helt fel ute. Vi skulle haft Ronny i det här programmet. Men det var jag väldigt besviken på när zombierna kom. Det var mer spännande innan. Ja. Men zombiesarna är otroligt mycket bättre i Walking Dead. De är riktigt snygga gjorda med mask och så. Alltså i den filmen som du menar, där är de ju animerade. Och... Det var skitbra fram tills ja, men det är de här såna hetsiga zombies som är... Att han skulle leva bara i, helt ensam i världen. I den filmen du pratar om. Ja. Inga zombies. Säger de någonting zombies eller bara... Nej, det är bara... De bara fräser. Det är lätt att skriva. Legend, Men jag har gjort en sån otrolig inspaning nu när vi spelar in det här programmet. Och det är nämligen att i Smash finns skådespelaren Jack Davenport. Jaha. I Walking Dead här han Rick som spelas av Andrew Lincoln. Båda de två var med i den brittiska 90-talsserien This Life. Som var en svinbra serie. Jaha. Allt knöts ihop. Allt har någon koppling. Men det är också någon form av trend det här just nu med zombies. Du säger att allting är så mycket trend. Ja, men jag tycker man kan utkristallisera någon form av trend när det är två. Vadå, jag tycker att det är trend att brittiska 90-talskomedier sedan har skådespelare. Det tycker jag är en trend. Men jag ser trenden snarare så att zombies är som en grupp som man följer i en serie. Och så jag följer äkta människor nu då på SVT. Mm. Där är de här robotarna, eller vad heter de? Hubbot heter de. Det är också som en, liksom en liten grupp. Så det är en liten trend kanske att göra en tv-serie om en liten grupp. Några som fräser och några som är så här. Så det är väl förmodligen, det kanske är en trend. Ja. Nej, men det jag tänkte säga att MTV har ju också en serie med zombies, där det är mer lite humoristiskt inslag. Ja, men det började med Shaun of the Dead var en film som var en komedi om zombies helt enkelt. Ja. Okej, nu ska vi ta och kika på en ny komediserie. Det är ju så här att sitcoms är det som alla amerikanska tv-nätverk skriker efter. Därför att till skillnad från till exempel en reality-serie så kan sitcoms repriseras oändligt. Ta bara Vänner eller Seinfeld. Avsnitten kan gå om och om och om igen i årtionden framöver om serien är framgångsrik. Och då drar den också in hundratals miljarder kronor, eller dollar i det här fallet. Och New Girl spås bli en riktig succé. Vi kollar här. Hello, I came home early. Jess, what? Who's Jess? You're talking to Tiger. Uh-oh. I'm doing sexy things with the pillow. She's doing sexy stuff to the plant, right? Oh, okay. I'll pick that up later. Who's that girl? Who's that girl? It's Jess. Huh. So, that happened. That's why I need a new apartment. I'm sorry, what was the question again? Do you have any pets? Mm-hmm. Kan du berätta
det är 100 miljoner eller är det 100 miljarder men, som de här sitter. Ja. Och är det en ny trend? Miljarders miljarder. Nej, men miljarder. Är det Katy Perry som söker efter en ny pojkvän i det här eller nej? Det är inte hon. Zooey Deschanel heter hon. Okay. Och är ju ett charmtroll som får spela samma charmtrollsroll i de flesta filmer hon har varit med i och så. Mm. Hon spelar alltså Jess som vi fick se här, upptäcker att hennes pojkvän är otrogen och flyttar till en ny lägenhet med tre härliga snubbar. Mm. Och hon är som marknadsför den här serien med en bild på henne när hon ser tokig ut, typ så, och sen adorkable. Under. Hon ska alltså vara en supernördig, crazy nerd, dork tjej som inte vet om hur söt hon är. Och sen så bor hon med de här killarna och de ska typ få henne att... Och det här är det nya Seinfeld eller vänner, David? Nej, det är det väl inte. Men dorkable som är ditt favoritord vet jag ju. Jag tycker att hon är dorkable. Jag älskar Zooey Deschanel liksom. Och det räcker gott och väl. Men Seinfeld eller vänner är det inte. Det finns ju liksom inte karaktärer runt henne som bygger upp det. Liksom. Kjell, är du sitcom-fantast? Ja, jag fastnar perioder så här. Man kollar på... Vet du, hade någon, som vet, mitt i Seinfeld så hade jag en DVD-box och försökte komma in i det så här lite snurrigt. Och, det finns ju någonting i det där med att följa en karaktär. Det är ju det som är viktigt i såna här serier, att det är starka karaktärer som man liksom får som man kan ta till sig till sitt hjärta och som man nästan liksom lever i. Det är lätt att komma in i det där. Och sitcoms blir ju nästan bäst när man verkligen har lärt känna karaktärerna behöver. Riktigt bra så att man, alltså man kan förstå nästan subtila... Man kan ju säga så här, så lever ju Davids hjärta, så han tycker ju otroligt mycket om det. Men jag tycker att det är en ganska påfrestande kvinnlig stereotyp som brukar ibland kallas för Manic Pixie Dream Girl, som är en otroligt bubblig, knasig... Manic Pixie Dream Girl. Precis. Det var någon journalist som myntade det efter Elizabethtown, tror jag, när Kirsten Dunst spelade precis den här tokiga rollen. Det är som en kvinnlig stereotyp på film och i serier också. Att man är, ja, att man är ju så här himla tokig, gullig, och sen så löser man upp någon ihopknuten mans knutna, frusna hjärta genom sin knasighet. Och hennes manliga sambo så här, de ska då lära henne att vara lite bättre tjej. De bara, inga Sagan om ringen-referenser, för då får man inte ligga. Ja, och sen hon har på sig så här snickarbyxor, och de bara sätter på den här svarta klänningen och så här, woo! Och är man lite nyfiken på det här och vill se mer av det, så dyker upp lite senare under våren i TV4. Nu hinner vi inte med så mycket mer för den här gången. Kjell, tack för att du var här. Välkommen tack för tillbaka, att jag fick komma, ja. David och Ida. Vi ses snart igen. Vi är tillbaka samma tid, samma kanal som det heter på TV-språk. Tack för att ni ägnade den här halvtimman åt TV-krönikan. Ha det bra. Hej då! Alltså, jag vet inte, det finns ju många som tycker väldigt, väldigt mycket om... Men är det 100 miljoner eller miljarder? Men är det 100 miljarder? Det är okej bara att du...